gärna. Det är så, jag var väldigt glatt. Ja, vad var det du tänkte när du såg väggen här först? Jag tänkte, gud på det. Du såg inte så lätt ut. Nu ska du bestämma dig hur det egentligen var här kommer med. Är så det var två hull, jag tänkte puppen och magen nedast. Vi skulle liksom få mosta ut liksom. Ja, ja.